Mattias Zackrisson, huvudtränare i J20. Det är helg i Dalarna nu. Möta serieledande Leksand först ut. Ja, en spännande utmaning helt klart. Revansch vill de nog säkert ha från fjolårets åttondelsfinal. Så det kommer nog bli åka av. Och om du skulle beskriva motståndarna, hur tycker du det har sett ut för dem i år? Ja, de har sett väldigt bra ut. Och de ser bra ut över fyra femmor. Jobbar på bra, vill vårda pucken. De har varit väldigt målfarliga på hemmaplan. Ja, det vet vi om. Det har de ju alltid varit, så att säga. De har en lite speciell spelstil så där, och de har några väldigt individuellt skickliga spelare samtidigt som de använder alla fem ute på isen, och det gör att man måste vara med hela tiden och vara noggrann i försvarsspelet. Så är det ju avslutning mot Mora där på söndag, match 3. Där hade vi ju väldigt tufft förra året. Ja, Mora är ju en tuff motståndare i deras arena. Jag tror att de har 4 raka på oss där uppe över åren. Så att vi får helt enkelt ta lärdom från de senaste åren och veta att Mora gillar att spela mot Djurgården, och vi får helt enkelt gilla att spela mot dem också. Det har inte gått så bra för dem i år. De ligger ju sist. Gör det dem extra farliga? Ja, såklart. Alltså, de blir mer och mer desperata och vill ju såklart vinna. Och samtidigt så är det ju alltid, börjar man titta i tabellen och koncentrera sig på det, ja men då är det illa ut. Utan du måste ta motståndet för vad motståndet är, och de är tillräckligt bra för att vinna mot alla lag. Och nu har de kanske haft lite stolpe ut den här säsongen, så att det blir ett fullvärdigt motstånd, och är vi inte på isen så kommer vi solklart förlora. När ni kommer hem på söndag och summerar den här helgen, hur vill du att det ska se ut? Alltså, skulle jag vilja se ett ganska effektivt Djurgården som får lite utdelning för alla målchanser vi har skapat över åren. Vi har haft väldigt mycket stolp ut. Samtidigt så skulle jag vilja se att vi inte spelar så mycket boxplay. Även om vi gör det bra, så skulle jag vilja att vi minimerar våra utvisningar och spelar mer 5-5. Och att spelvisionen fungerar ännu bättre. Ja, du kan ju få börja med att presentera dig själv. Det kanske inte är så många som känner igen ditt ansikte. Yes, jag heter Johannes Sandberg och har nummer 34 i Djurgården 2020. Och i helgen så är det ju en bortatripp, Leksand och Mora. Och vad har du för känsla inför helgens matcher? Nej, men det ska bli väldigt kul. Vi slog ut Leksand där i slutspelet förra året, så de kommer vara revanschugna. Sen så hade vi tre okej matcher mot Mora förut, så det blir en rolig helg. Och för din egen del har det gått väldigt bra. Du ligger ju tvåa i assistligan i Superlit Norra. Ja, jag har haft lite tur med det, men det går bra. Och hur har du för känsla annars då för laget? Det har ju gått lite tufft sådär, men det är ändå tuff match borta nu mot Leksand, och är det perfekt tillfälle att studsa tillbaka? Jo, men precis. Det har ju gått lite tufft nu här på försäsongen, men när vi väl kör på så då går det ju riktigt bra, så ja, gör vi det så tror jag att det kommer gå väl den här helgen. Vad är för förväntningar på ditt eget spel den här helgen? Bara gå och köra all in och göra det som blir bäst för laget liksom, så det ser nog gå vägen.